Välkomna tillbaka. Idag avslutas rättegången mot TV4-programledaren Martin Timell. Mm. Vi har med oss vår reporter Maria Snellman från Attunda tingsrätt. Maria, kan du sammanfatta rättegången så här långt? Ja, man kan säga att det har varit en unik rättegång, för det här är ju faktiskt den första rättegången i svallvågorna av MeToo-rörelsen. Kvinnan som anmälde den här våldtäkten, hon gjorde ju det i samband med att MeToo pågick som mest i höstas. Allting, eller i alla fall det mesta, har ju pågått bakom stängda dörrar. Men det man kan säga är att något som har spelat väldigt, väldigt stor roll i den här rättegången, det är vittnesmålen, vittnenas berättelser. Det finns ju väldigt lite teknisk bevisning, så de vittnen som har hörts igår och som kommer höras idag, deras berättelser kommer väga väldigt tungt som bevisning i den här rättegången. Mm. Och vad kan domen bli då om Timell anses skyldig? Minimistraffet för våldtäkt, och det är våldtäkt han står åtalad för, det är 2 års fängelse. Och sen har också målsägande biträdet åklagaren yrkat på att han ska betala skadestånd till målsägaren då på sammanlagt 115 000 kronor. Så att om det blir en fallande dom, ja, då är det 2 års fängelse som är minimistraff för våldtäkt och också då skadeståndet som målsägande sidan yrkar på. Mm. Ja, tack för det, Maria Snellman, alltså direkt från tingsrätten där sista rättegångsdagen pågår i målet mot våldtäktsmisstänkte Martin Timell. Mm, och domen kommer senast den 8 juni har vi fått besked om. Mm.